Det gick bra. Adrenalinet verkligen pumpar. Det är så kul att tävla. Helt sjukt. Jag är nöjd, glad, tacksam. Så tacksam för att jag har möjlighet att göra det här. Skönt att gå upp klockan 6 för att åka senast klockan 7. Hej, nu är klockan 8. Det regnar ute. 2 tävlingar. 7-8 timmar ute idag. Det var en lång resa. Jag är äntligen framme. 7 minuter till godo. Jag måste springa in och anmäla mig. Här har vi banan. Varsågod. Lopp nummer 1 gick bra. 99 poäng. Så nu väntar jag på lopp nummer 2. Uppgraderade. Fortsättningsklass. Jag och Hercules på väg hem. Det ska bli så härligt att träffa barnen. Det gick bra. Adrenalinet verkligen pumpar. Det är så kul att tävla. Helt sjukt. Jag är nöjd. Glad. Tacksam. Så tacksam för att jag har möjlighet att göra det här. Första och andra placering, tänker. Första och andra plats. 99 och 100 poäng. Nu är det fortsättningsklass nästa.
hemma igen efter en härlig dag. Så nu ska jag och barnen kolla vinsterna. Ja, pojkar, här har vi vinsten. Ska vi se. Ska vi börja med andra priset? Då får vi... Ja. Det här är första priset. Det här är andra priset. Den. Det här är hundbajspåsar. Vill du öppna den, ska vi? Ja. Och en. Den kan du titta på. Men du kan få öppna påsen sen. Och till det här då? En tröja. Ja, det är en sladd. Mm. Titta! En kedvis. En sladd? Det var en sladd. Här har vi domarprotokollet. Placering 2. Synd på glad hund på skylt 13. Superfin runda. Ja, så en poängs avdrag för glad hund. Spännande. Den här, den vinner man för att vi fick så bra. Då kan man sätta den på Hercules så här. Okej, ska vi titta på första pris då? Mm. Ja, du får titta. Ska du öppna den? Jag får öppna den. Den? Så kan du få en gris till. Här får jag en grågris. Ännu mer hundbajspåsar. Ja. Sen vann vi blommor. Blommor. Ja. En stor fin blomma. Ja. Och en stor set. Ja, det var samma, ja. Och titta, de här, de är nästan samma. Fast den ena var större än den andra. Ja. Första pris, andra pris. Ska vi läsa protokollet för första priset? Perfekt runda. Matte kände sin hund väl. Smile. Så. Vad var det den här då? Den. Den. Ladda för vinst. En powerbank var det. Pappa, oj, titta. En häst på en. En häst på. Ja. Ja. Spännande va? Ja, en fin kruka på också. Så grabbar, ska vi fira den här vinsten ännu mer nu då? Med lite glassa. Ja. Ja, vem vill ha glass? Ja. Så, det blev 2 hundfilmer i rad. Men på onsdag då är det något nytt. Då är det teknikonsdag. Vi ses då, hej då.